han är duktigt nog ganska bra. Mot, vet du det, den jävla straffliga UC-mästaren. Har du varit med? Det ser jag sen. Va? Har du varit med? Ja. Han har väl typ Winner Matt B. Alexander Trans. Get next fight Matt B. Joakim Hallung, Per Stenqvist. Fight number 12, Matt B. Getting ready, Matt B. For fight 13, Alex Androni, Juha Saarinen. Pettersson, Andreas Olsson. Also getting ready, Matt B. Fight number 8. Janni Lax against Piotr Jakaczynski. Sätt dig upp! In med armbågarna, papi! In med armbågarna! Sätt dig upp!
Ordentlig bas. Titta upp, slå bort den där handen. Där ja. Tryck bort den. Där. Korta armar. Där ja. Håll höfterna. Håll inte ända på. Kom igen så fort. In med armbågarna! Ett par i sätta! Bip i våra räckte! 30 sekunder kvar! 30 sekunder kvar nu pappi! Gud andetag! Håll det! Håll det! Håll det! Håll det! Håll det! Där ja. Var är du?